Ja, god morgon. Idag ska vi prata om lagar och procedurer som är programsnuttar som man lägger i själva databasen. Vi ska prata om aktiva databaser och triggers, vilket vi har sett en del lite grann redan i samband med när vi skulle kontrollera integritetsvillkor i databasen. Och sen databasbaserade webbplatser där man har data lagrade i en databas och sen på något vis visar det på webben. Och sen ska vi prata lite om XML också och säga vad det är för något. Men om vi börjar då med de lagrade procedurerna. Eller stored procedures som man heter på engelska. Det här är någonting nu som varierar lite mellan olika databashanterare. Hur man lagrar procedurer. Men vi ska titta på hur det funkar i Mimer, som följer då SQL-standarden ganska bra. Men som ni vet då, standarden är ju inte någonting som alla följer, utan standarden är en sorts kompromiss snarare än olika tillverkare av databashanterare som vill ha med sina finesser i standarden förstås. Tanken här är att, säg att vi har vår databasserver här, som har data lagrade i databasen på det här viset. Och sen det vanliga är att man jobbar med klienter mot den här servern. Så att om jag ska söka fram någonting i databasen, select, bla bla bla, så får jag skicka det till servern. Den söker i databasen och sen skickar den tillbaka resultatet. Och om jag sen vill göra en uppdatering, då får jag skicka ett update-kommando till servern på samma sätt. Och säg att jag vill gå igenom en massa data i databasen och titta på dem och göra dem förändring. Jag kanske vill gå igenom alla löner för alla anställda och sen sänka lönen för en del av dem. Ja, antingen så kan man då göra det i programkod här på klient. För att vi har ju något klientprogram som körs, skrivet i C eller C-sharp eller Java. Eller så försöker vi göra allt jobbet i själva databasen. Och det kan man göra genom att ha en lagrad procedur. Det vill säga tillsammans med resten av datan i databasen så lagrar vi programkod. Jag skriver T där och det ska betyda programkod också. Och man kan säga åt servern att kör nu den där proceduren. Var på proceduren körs då här på servern. Och då slipper man att skeppa data över till klienten som man brukar säga. Säg att vi har den där, de där lönerna vi ska titta på. Ja, antingen så skulle vi kunna ställa en eller flera selectfrågor, skicka över alla lönerna, allt data hit till klienten, processa datat här och sen skicka update-kommandorna. Eller så gör vi alltihopa här, det blir ju mindre kommunikation här på länken till klienten. Så därför kan det vara bättre prestanda att göra saker i databasen med en lagrad procedur. Så jag skriver en fördel här kan vara då bättre prestanda. En annan sak är att om man är i själva databasen och kör, ja, då har man ju tillgång till allt. Trigger som vad det kan vara för någonting som körs när man gör ändringar i tabeller och varje. Så att man har, jag skriver tillgång till hela databasen. Och ytterligare en sak, jag skriver för bättre sökning. Att här borta så kan vi skriva selectfrågor i SQL och köra. Och ska man göra det här borta, ja, då blir det krångligare. Det kan visserligen köra selectfrågor, men ska man processa vidare resultatet på dem, ja, då ska allt resultat skickas hit, jobbas med och skickas ut. Så det vi ska göra nu är att vi ska titta lite på hur de där lagrade procedurerna kan se ut. Och som exempel ska vi ta en som sänker lönen för alla anställda som tjänar mer än genomsnitt. Och hur gör man det? Jo, vi börjar med att räkna ut genomsnittslönen. Och sen
går vi igenom och gör en update på anställda tabellen och sänker alltså högre lön på genomsnittet. Så att jag suddar ut det här. Och så visar vi hur man skriver, för att lagrade procedurer skapas med ett sånt här create-kommando, ungefär som man skapar tabeller, man skapar index, man skapar allt möjligt i databas. Och det jag skriver är create procedure, och sen ska jag kalla den för någonting, lower overpay till exempel, alltså sänk de som är överbetalda. Och det här får ni nu skriva om ni kör mot Mimer, skriva i batch SQL, för att BB Visualizer och sådana här grafiska verktyg har normalt inte tillgång till sådana här mer avancerade SQL-kommand. Ungefär som i andra programmeringsspråk så kan man skicka med argument. Nu ska vi inte ha några parametrar, så att jag sätter två parenteser där med en tom parameterlista. Och sen måste jag tala om för databashanteraren nu här, kommer den här tabellen att ändra på data i databasen eller bara läsa data? Det har att göra med optimering sen, att databashanteraren ska försöka köra det här så snabbt och smart som möjligt. Så att jag talar om för databashanteraren här, modifies SQL data. Som alternativ kan man säga, det är reads SQL data, för att om den bara läser dem. Och så kommer begin. Och nu kan vi då skriva vårt program här. Och vi har ju samma triggersätt att man kan skapa lokala variabler. Ungefär som man kan skapa lokala variabler i C eller Java. Så kan jag skriva declare a integer, det vill säga skapa variabel A och den har då typen heltorr. Det här, hade det varit C eller Java eller C Sharp eller C++, så hade jag skrivit int A istället på det här viset. Nu har jag en lokal variabel, och det vi vill ha den till är att lägga in genomsnittslön. Och då får jag köra en select-fråga. Jag kan skriva select average of salary, och inte from employee utan into A, för att resultatet ska ju lagras i variablerna. Och så är det from A, vad nu employee-tabellen heter, den kanske heter employee då, så jag skriver. Så ni ser att man kan skriva select-frågor här i sitt program, i sin lagrade procedur. Men sen har man också tillgång till allting som finns i vanliga programmeringsspråk, loopa, if-satser och så vidare. Så vill man göra komplicerade saker som kanske inte går att uttrycka i vanlig enkel SQL, då kan man göra det här. Nu har vi lönen, och det vi ska göra nu, jag fortsätter här borta. Det är alltså att sänka lönen för alla anställda som tjänar mer än det. Och ja, då är det en update-sats. Jag skriver update employee. Jag skriver set salary lika med. Och vad ska lönen bli? Jo, vi sätter den till A. I de fall där de tjänar mer, where salary är större. Så att alla som tjänar mer än genomsnittet får sänkt lön. Och sen är proceduren slut, så jag skriver end här. Och ja, förstås, är ni vana vid C och liknande språk, så begin, det motsvarar en sån här startklammer, och end motsvarar en slutklammer på det viset. Så vi har en procedurkropp. Ja, om vi ska skriva det här i Batch SQL, då har vi ett problem. För ni vet att Batch SQL känner igen när ett kommando är slut genom att det kommer ett semikol.
Och om man skriver in där som det står, ja, där, så kommer den att tro att ja, nu är kommandot klart. Och då försöker den köra det här, create procedure, bla bla bla, dit fram. Och sen, då är det ju fel för att det finns till exempel ingen en. Och för att tala om nu för att det här är en lagrad procedur som alltså innehåller SQL. Ja, den innehåller ju flera SQL-satser, till exempel en SQL-sats. Så skriver jag ett sånt här alfatecken i början och sen ett alfatecken på slutet. Det är också en sån där sak som varierar mellan olika databashanterare. I en del så kan man då byta kommandoavslutningstecknet från semikolon till något annat och hålla på kronor. Men det här funkar i Bibeln. Och nu har vi en lagrad procedur i databasen. Tillsammans med alla tabeller och index och saker och data så ligger den här proceduren där. Och jag kan anropa den. Jag skriver som ett SQL-kommando. Call. Lower overpay. Och om jag nu alla parametrar skulle jag satt in för parenteserna, men det var jag på det här viset. Och då körs den där lagrade proceduren. Så att vi har möjlighet att lägga programkod och hålla programkod i själva databasen. Kommentarer på det? I det här fallet, alltså ingenting som körs på klienten, utan vi skickar det här kommandot till servern och så körs allting på servern. Jag kan väl säga också att nu var det egentligen onödigt att göra en lagrad procedur av det här. För att precis den här grejen kan vi göra med en enda SQL-form, ett enda update-kommando. För man kan nämligen använda select inuti. Jag skulle som alternativ här kunna skriva på det här viset. Update employee. Set salary lika med, så kan jag göra en select average of salary from employee. Alltså instoppa, en underfråga instoppar i set salary-delarna. Where salary är större. Sen måste jag skriva samma sak igen. Select average of salary from employee. Så att i det här fallet var det ju lite onödigt att ha en lagrad procedur bara för att göra det här. Men ska man göra mer avancerade saker? Vi ska se om jag har ett bättre exempel som jag bara ska visa. Ja, ni ser att det där är visserligen en trigger, så att början här ser lite annorlunda ut jämfört med det som vi såg här. Men om ni tittar på kroppen här, vi såg att det stod begin och sen står det här Tommy, hur vet om det? Men titta nu på programkoden här. Det vi använder oss av här. Ja, ni ser att det finns en loop. Loop och end loop står det. Det finns en if-sats. Ni ser att det står if där och end if. Och så ser ni, mitt i alltihopa så finns det vanlig SQL, update, salsum och så vidare. Och det vi använder oss av här, det är någonting som man ofta gör i lagrade procedurer. Nämligen något som kallas cursors. Cursor, på svenska brukar man säga markör. Det är bland annat den här lilla blinkande saken som finns på skärmen ibland. Eller, ja, muspekare kan också kallas cursor. Men i databassammanhang så är cursor, vi kan kalla det en radpekare in i resultatet från en SQL-fråga. Jag kör en SQL-fråga, select blaha från blaha blaha. Och då får vi ett resultat. Och eftersom vi vill kunna jobba med resultatet. Ja,
då skapar vi en cursor och den cursorn då anger en rad i resultatet. Och då kan man stega sig fram i resultatet och jobba med en rad i taget. Och i det här exemplet här så ser vi att vi deklarerar en cursor, declare OC cursor for. Det vill säga vi skapar OC som är ungefär som en variabel, men den är en cursor. Och den kommer att peka in resultatet för den här SQL-frågan. Select salary from tabellen. Och sen då här, ja, då kan vi jobba oss igenom OC här. Ni ser att det står fetch, eller allra först så står det open OC. Det är det som egentligen kör själva frågan. Och sen, lite senare, så står det fetch OC into OLSAN. Ja, då har vi en variabel som heter OLSAN. Och då hämtar vi alltså datat från den här frågans resultat via kursen till datan. Och så kan vi då jobba med detta data lite senare. Det vill säga att jag sätter svarsundvikande svarsundvikande svarsundvikande. Och vi har en if-sats här och då är det lite primitivt här jämfört med många andra språk att vi har ingen bra praktisk avslutningsvillkor här eller något sånt, som man kan göra till exempel i C eller Java. Utan vi får göra get diagnostics som hämtar ja, diagnostik på hur bra det gick att köra den här frågan, eller rättare sagt den senaste fetchen. Och sen om antalet rader, rows, är lika med noll. Ja, vi fick inga fler rader från cursorn. Ja, i så fall liv eller då hoppar vi ur den här loopen. Så att det är lite annorlunda sätt att programmera jämfört med vad man är van vid från C eller Java eller vad man är van vid. Men det går att göra så. Man kan alltså göra ja, program. Okej. Nu var ju det här egentligen inte bara en vanlig lagerprocedur utan det var en trigger. Ni ser att det stod create trigger i början. Och då kommer vi in på det här med triggers och aktiva databaser. För en trigger det är egentligen, kan man se det som, en lagrad procedur som jag inte behöver skriva call, vad det nu heter, för att köra. Utan databasen får ibland för sig att köra den där proceduren alldeles själv. Och för att titta lite på hur triggers funkar, som vi som sagt har sett lite grann förut, så ska vi lägga på den där. Vad är det för spel? Starcraft, ja. Gamla Starcraft, det är inte senaste versionen. Där har ni alltså, ja, det pågår någon form av strid. Här finns det rymdmonster och här är människor med rymdskepp och sånt. Och i Starcraft så kan man bygga egna banor med en editor. Den gamla versionen av editorn ser ut så här. Och ni ser att vi har ställt ut en stridsvagn och några Goliaths heter de där. Det är inte robotar utan powered suits tror jag. Och några Terran Marines där. Och så kan man då bygga terrängen också. Vi har börjat bygga en väg här så att vi har gjort lite väg där. Men man kan också skapa triggers. Om vi lägger på det där fönstret. Så vi ser att ni kan läsa vad det står. Det kanske är lite svårt för att det är lite liten text. Men det här är alltså trigger editor i Starcraft. Till exempel så kan man titta på den här regeln här, den här triggern. Det står conditions, current player commands at most zero buildings. Och så står det actions, end scenario in defeat for current player. Det vill säga, regeln eller triggern här säger att ja, när aktuell spelare har högst noll byggnader kvar. Rymdmonstret har sönder alla mina hus. Ja, då har jag förlorat. Då är spelet slut. Och det smarta nu med de här triggersarna, det är att jag behöver inte skriva programkod som hela tiden ligger och anropar dem. Ni vet att i C eller Java har man en if-sats och sen ska det göras något. Och då får man ju se till att programmet kommer till den if-satsen och sen kör. Men här så kollar spelet på något sätt att vi
ja, hela tiden kollas det på något sätt att ja, så fort vi då har noll byggnader kvar, så fort den sista byggnaden blir förstörd, ja, då så har jag förlorat. Och samma sak är det i databaser. Mer triggers, att databashanteraren håller koll på vilka triggers jag har, så att om villkoret är uppfyllt, ja, då körs triggern. Det är lite sämre i databashanteraren normalt än vad det är i StarCraft, för att i databashanteraren normalt så måste man tala om när triggersen ska kollas. Varje gång man har ändrat i den här tabellen, eller varje gång man har lagt in en ny rad i den här tabellen, då ska vi köra den här tabellen. Och vi ska kolla lite på hur man kan göra det, eller hur man gör det. Men först ska jag sudda ut vår databasprocedur. Ett exempel på vad man kan använda triggers till, det är att ha en materialiserad bild. Och vad är då en materialiserad bild? Ja. Säg att vi har en tabell. Vi har vår employee-tabell med nummer och namn och vad det nu kan vara, samt lön. Och så vill vi hålla reda på alla de anställdas lön, 1700, 25, 1300 och vad det nu är för någonting. Och så vill vi ha lönesumman. Ja, hur räknar man ut lönesumman för alla de anställda? Ja, det blir ju select sum av lön eller salary eller vad det heter för någonting. From employees. Men det där är ju en fråga som, om jag har väldigt många anställda, så tar det lite tid att köra den. Vi måste ju summera ihop alla löner. Hjälper det med ett index? Kan jag få summeringen av lönen att gå snabbare genom att lägga på index? För det är normalt det man gör när frågor börjar gå långsamt. Det hjälper liksom inte min index att snabbare hitta saker, för att jag måste i alla fall gå igenom alla löner och summera ihop dem. Det jag kan göra då, det är att göra en liten extra tabell. Vi kallar den lönen, kan vi kalla den. Som bara innehåller en enda rad och en enda kolumn. Och här lagrar jag lönesumman. 2 710 586, eller vad det lönesumman är. Då har jag lönesumman tillgänglig direkt. Och det där funkar ju inte att göra med en vy. Om jag gör en vy som ser ut så här. Create view. Lönen as select sum av lön från employees. Och så får jag kalla summan för någonting, nämligen as lön. Om jag gör den här vyn, ja, då kommer det att se ut som att jag har en tabell som heter lön. Och sen kan jag skriva select stjärna från lön. Då får jag fram precis lönesumman här. Men går det snabbare? Nej, för du kör väl frågan varje gång du tittar in i vyn. Precis, en vanlig vy är ju egentligen bara att vi har lagrat frågan i databasen och kallat den för lön. Så för att det här ska gå snabbare, då måste vi materialisera det. Och med materialisering så menar vi att vi faktiskt lagrar resultaten någonstans. Det finns databashanterare där jag kan tala om att jo, den här vyn, den ska vara materialiserad, den ska hållas lagrad. Men om man inte har det i sin databashanterare, då får man göra det här själv. Det vill säga, jag skapar inte någon vy, utan jag skapar en tabell. Jag stryker create view här och skriver create table lön. Och nu lovar jag inte att precis den där syntaxen fungerar, men man ska i alla fall skapa det där som en riktig tabell och sen lägga i lönesum.
Men vad är nu problemet när jag har skapat en tabell som heter lönen? Som jag har lönesumman i. När man börjar ändra i en pristabell, lägga till och ta bort anställda, ändra anställdas löner. Måste läsa om allt igen. Ja, eller jag måste på något vis se till att hålla den här uppdaterad. Så fort jag gör någon ändring i bryten här. Och då har vi nytta av triggers. Till exempel så sa vi att man kan göra en trigger som varje gång jag lägger in en ny rad i en tabell så ska triggersen köras. Och ja, då är det ju så att varje gång jag lägger in en ny anställd med en lön, då kan vi köra en trigger som lägger till den nya lönen. Och varje gång vi tar bort en anställd så kan vi dra bort den anställdes lön och varje gång vi ändrar en anställdes lön. Vi börjar med när vi lägger in en ny anställd. Så jag skriver create trigger. Och så ska den heta någonting som får mig att tänka på insättning och MBI, så jag kallar den MBI insert. Och så ska man tala om när ska den här köras. Jo, after insert on employee. Det vill säga varje gång jag, eller för den delen databashanteraren eller någon annan trigger, lägger in en ny rad i tabellen employee, ja, då kör den. Sen skriver jag referencing new table as n. Vadå referencing new table? Jo, det som kommer att hända är att det ser ut som att det finns en liten tabell som heter n, för att jag kallar det för n, som innehåller nummer, namn och lön på den eller de nya anställda som har lagts in. För att om jag nu ska uppdatera lönesumman här i den här lönetabellen, ja, då måste jag på något vis veta vilka nya rader det är som har tillkommit. Och det är just de som ligger i den här tabellen än. Och då kan man köra triggern antingen en gång för varje rad, om det nu var flera anställda som lades till samtidigt, eller en gång för varje insert-kommando så att man kan gå igenom alla de anställda på en gång. Nu blir det lättast att göra det per rad och då slipper man hålla på och summera. Så jag skriver for each row. Alternativet är for each statement och i Nime i alla fall när jag kollade senast så funkar det tyvärr inte for each row, utan det var bara for each statement som funkar. Jag skriver statement. Och sen ska själva kroppen börja på funktionen eller på triggerna. Begin Atomic skriver. Atomic är då för att hela det här ska köras. Det ska vara på när. Hela ska köras eller inget ska köras. Och längre ner så ska det stå en som avslutar själva kroppen. Och det vi ska göra nu, det är alltså att ta den här lönen för den nya anställde och lägga till i lönesummetabellen. Då gör vi det. Vi kan göra på lite olika sätt, men vi gör det steg för steg. Vi klär, så gör vi en variabel. Nusal, som är en intervju. Så. Då har vi en variabel att lägga den nya lönen i. Och så gör vi en select för att hämta värdet. Select lön heter den. Into newsal. From, och då ska vi förstås inte skriva from employees, för då får vi ju alla anställda. Men det är ju bara de nya, den nya raden. From en skriver jag alltså. Och nu när jag har den nya lönen som har lagts in i tabellen, ja, då får jag göra update tabellen
lönen, sätt kolumnen lönen lika med den gamla lönen plus vad det var på Nusa. Så. Och ett semikolon för att avsluta det. SQL update command. Och nu, för att det här ska gå att skriva in, och så är det samma sak som förut, att Batch SQL tycker att kommandot är slut när det kommer till semikolon. Så att jag skriver alfaslang före och alfaslang efter för att gruppera ihop det här till ett enda. Och en fördel med det här nu det är att det här kommer att köras verkligen varje gång det på något vis kommer in en ny rad här i en plöjstad. Antingen jag som användare sitter och skriver insert, eller att det går via ett program, eller att databashanteraren själv lägger in nya rader, till exempel genom en annan trigger, eller genom en lagrad procedur. Så att det går inte att ta sig runt de här triggerna på något sätt, av misstag eller med mer. Och det har ju då fördelen då att de finns alltid tillgängliga, de kommer alltid att köras. Till skillnad från att man försöker göra samma sak i ett program då, som varje gång programmet lägger in nya rader i en listabell så ska uppdatera en variabel någonstans med lönesum. Och det är ju en fördel förresten också med lagrade procedurer, att de är tillgängliga. Om jag har ett program som jobbar mot databasen och så vill jag göra någonting praktiskt då med någon procedur som vi har i programmet. Och lägger jag det programmet, lägger den proceduren som vanlig CLI Java-kod i mitt program, då har jag tillgång till den där. Men andra som jobbar mot samma databas och kanske använder andra program, de har ju inte tillgång till den. Utan det är bara jag som gör. Men om jag lagrar en lagrad procedur i databasen, och då finns den i själva databasen och kan anropas av vem som helst som jobbar mot databasen. Okej. Det här var alltså insert. Alternativ till insert är delete om man tar bort en rad och även update om man ändrar på en rad update-kommandot. Och då, för att det här ska funka nu med vår materialiserade bild, med vår lönesumma, ja, då kommer vi behöva, förutom insert, trigger, så måste man ha en trigger på delete och en på update, för att ja, man kan ju ta bort och man kan ändra dem. Och vi måste ändra lönesumman även då. Och vi såg i samband med att vi pratade integritetsvillkor att vi gjorde en trigger som hindrade oss från att sänka löner, för att vid update på employee-tabellen, ja, då gick man in och körde dem. Om den nya lönen visade sig vara lägre än den gamla, ja, då tillät vi inte. Är det några frågor nu på triggers och lagrade procedurer? Innan vi ska gå över till den här databasbaserade webbplatsen. Ja. Om man kör delete, man kör after delete i alla fall. Det är så att man får bort den rad. Då måste jag tänka after delete. Där ska man kanske köra before. I vilket fall, om man avbryter, liksom, avbryter transaktionen, så då försvinner, backas ju allting tillbaka. Det här egentligen tror jag att after och before mest är till för att hur ser det ut i den riktiga tabellen. Om vi gör after insert, då finns ju den nya med här. Om vi skulle köra before insert, har det inte kommit in. Men låt mig kolla lite på
det känns som att man borde göra, om man ska hindra, eller det kommer att vara så att om man gör after delete, då har man en annan table som heter old table, som är de roller som har tagits bort. Och i det här exemplet så använder man då det för att dra bort de borttagna personernas löner från. Okej? Då ska vi gå över till databas baserade webbplatser då. Men först ska jag se ut. Jag antar att alla vet hur det här med webbsidor funkar. Kan vi läsa det där direkt på tavlan? Det här är alltså en webbsida som visar försäljningen i något företag. Vi vill skriva upp hittills i år har vi sålt för sidor som många kronor och så listar vi de tre bästa försäljarna. Och om det här nu är en statisk webbsida, och vad betyder det då? Jo, hela texten för webbsidan är lagrad någonstans. Och tittar man då så är det HTML-kod där det står 5.528.587 som text. Ja, då vet ni hur webben funkar. Att vi har en webbserver här. Som har filer lagrade på något vis. Och så har vi vår webbläsare där vi sitter och kör. Om det nu är Mozilla eller Internet Explorer eller Safari eller vad det är för någonting. Och jag som användare klickar på en knapp för att få fram webbsidan. Och då skickar webbläsaren en förfrågan via nätet här. Jag ritar det här molnet, det är ett datornät av oss. Det står get bla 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 bla. Alltså. Webbservern kollar vilken webbsida var jag ville ha. Den hämtar rätt fil från disken och så skickar den tillbaka resultatet. Och ni vet att det som skickas, jag skriver HTML-källkoden. Det är ju HTML och i sin webbläsare så kan man klicka till exempel view source eller visa källa. Och så får man upp källor som ser ut ungefär så här någonting. Hur mycket HTML har ni sett innan? Så att ni... Det står liksom sådana taggar. Försäljning till exempel var ju rubrik. Och då står det H1 inom klamrar. Och H1 inom klamrar med ett streck sådär. Som visar rubrik. H1 står för header med rätt. Stor rubrik. P här betyder att här börjar ett nytt stycke. OL order list, precis med nummer. Och LI står för listen. Så att det där är ju HTML-källkod. Och nu eftersom det var en statisk webbsida så är det precis den här källkoden som ligger lagrad någonstans här på en fil som heter försäljning.html. Och när jag skickade get från klienten till webbservern och fick tillbaka den. Och då var det ju precis den här texten som skickades över datorn. Möjligen kan det vara komprimerat för att det inte står så mycket data skickas, men det är själva texten som skickas. Det jag vill göra nu det är att göra om det här till en dynamisk webbsida. Den här summan här, den ska inte stå där skriven utan den ska hämtas ur, vi har någon typ av databas här. Som hanteras av en databasserver. Och det jag vill göra är att hämta lönesumman, eller lönesumman, försäljningssumman ur databasen. Och även de här tre personerna som har sålt mest, Hunda, Mohammed och Hjalmar, och hur mycket de har sålt för, ska också hämtas ur databasen.
Och för att göra det, ja, då behöver vi just en sån här, lite enkel i alla fall, databasbaserad webbplats. Ja, det skulle ju gå att ha något jobb som körs varje natt, som kör en summering här, genererar ny text och lägger här som en fil. Och så är det samma fil man ser hela tiden. Men ska vi, vill vi se det i realtid så att när Hulda här har sålt en ny grej för en krona så ska det direkt synas på webben att nu står det 9 på slutet. Och förstås, vill man göra mer avancerade saker, beställa böcker på en webbplats eller något sånt, då funkar det ju inte att ha statiskt genererade webbsidor även om det skapas en ny version varje dag. Så då behöver webbservern på något vis prata med databashanteraren. Men det ska vi se på efter nästa. Okej. Okay.